tiden så. Ja, det är bra med i dörrar. Då, den andra fingret ska jag ta. Det tog ju lämna ut igen, det är fint. Man tillade det, det var bara kudet. Ja, hon ville kudet på kudet, det är där. Ja, det är bara kudet. Ini kan ini bodoh dan yang betul Tak bola, panik bola, ibu panik dia.